Tjena, Linus och Fredrik här från Let's Fish Movies. Idag befinner vi oss utanför GK i Ullared och ska ge en ny butikschallenge. Det vi kommer göra idag är en liten variant utav butikschallenge som vi inte har provat förut. Vi är riktigt taggade på att gå in och koppa nu, så drar vi lite med regler och hur dagen kommer se ut där inne. Haka på nu! Run. En trappa ner har vi sport och fritid och jag ser fisket. Jajamän, och dagens twist det är ju att vi har med några följare som ska välja lite fiskebeten åt oss. Så här står jag med Ludvig Ekelund och jag är en drivande gäddfiskare, så ja. Var kommer du från? Åseda från Småland. Härligt. Som sagt, han ska få välja lite fiskebeten åt Linus. Linus vet inte vad han ska få, så att, vi sätter igång och plockar lite grejer åt honom. Yes, och vi börjar med att köra en fladingjig här för att köra 40 kronor. Mm, perfekt, perfekt. Yes. Och sen kör vi en svartsonker Macmio. Där, sån här har han fiskat med förut. Den där känner vi igen, fast lite annan färg. Mm. Och sen kör vi en Rapala X-Wrap också. Då ser vi vilken färg vi ska ta. Vi kör den. Och den kör vi. Den där ser livsfarlig ut. Perfekt. Jajamän, där har vi. 250 kronor. Vi har valt spön själva. Så att det, då blir det 250 kronor att välja beten för. Yes. Så tackar så jättemycket för hjälpen. Ja, tack. Kul att du ville vara med. Ja. Nu drar vi över så får vi se när Linus handlar åt mig sen. Yes, då hittar vi en annan deltagare. Jag står här med David. Yes. Så han ska välja lite beten här till Fredrik, så får se vad han väljer. Jajamän. Vi tar en så då. Yes. Tailbete. En liten wobbler. Tar vi så. En rödvit wobbler. Rosa är bra. Rosa funkar alltid, säger han. Och så tar vi en lake. Sist men inte minst, en Rapala Otus, lakfärg. Vi får tacka David för hjälpen. Tack så mycket. Så hoppas vi att jag tar hem det här den här gången. Så jag slipper tatuera mig igen. Let's fish! Vi glömde ju det viktigaste av allt. Vi glömde se till våra följare att vi behöver tafsar. Så vi tar två paket här. Så att inte gäddorna biter av nylonlinan på rullen. Så de åker ner i korgen. Eftersom att vi har valt att några följare ska välja beten åt oss, så tänkte jag gå ner och visa de spöna som vi har valt. Och det är ju spön för att fiska lite större gädda, eller förhoppningsvis större gädda. Men vi går ner och kikar på hur de spöna ser ut. Jajamän, här står de. Det är fladen. Har vi fiskat med förut. Fast det här är lite grövre spön. Kostar 349 spänn. Lite grövre rulle. Känner man på kvaliteten direkt. Det är ett spö som är 240 cm långt. Från 15 till 50 gram. Kommer funka perfekt till att fiska gädda. Så det tar vi. Ett varsitt. Jajamän. Här är grejen, ett första kvittot. Min tur. 598 leder för Fredrik. Då är vi klara med shoppingen på Ullared GKs. Jag står här med Fredriks beten som han kommer att få ut i båten. Och jag står här med Linus påse, lite härliga beten. Som sagt, ni vet ju vad det är för beten som har plockats. Så gå dit ner, rösta på den du tror vinner dagens fisketävling. Skriv hashtag Linus eller hashtag Fredrik för den du tror kommer vinna på de här heta betena som vi har plockat ihop idag. Mer regler och vad som gäller för dagens fisketur, då tar vi ut det i båten sen. Let's fish! God morgon! Då är vi nere vid sjön efter lite släpande av båt.
Vi testar lite nya vatten idag, så det ska bli roligt. Jajamän. Det är ju Ullared. GKs Ullared vi har varit och handlat på, som ni har sett. Så vi är supertaggade på att ta oss ut nu. Jag tycker vi sätter igång. Ni vet ju vad vi har för beten. Nu kör vi. Det gör vi. Fredrik. Jag har en liten överraskning till dig. Asså? Eftersom pengarna spöt var lite billigare än vi trodde, så när jag gick in med Emilia så handlade jag två nya beten. Jamen. För de sista pengarna. Så du ska få välja ett här. Vilket du vill ha. Jag vet vilket jag vill ha. Får jag välja vilket jag vill? Ja, jag tror du kommer ta det här. För jag vet att du vill inte ha den, så jag tar den. Ja. Jajamän. Jag fick det här. Snyggt, fan vad bra. Det är en vikt här också. Jajamän. Den är bra. 10 grams vikt, ja. Och stinger. Ja, tack Linkan. Det är bra. Jag kommer börja med det här. En Conrad jig. En lite mindre jig. Ganska smal profil. Den har lite motdrag Lisa också när det är sol. Det här tror jag kan vara bra. Och sen kommer jag ta den här 10 grams vikten som vi fick i den andra jiggen och använda till det här. Sen kommer ner lite. Det är dock bara 1,6 meter här, men ja, men vi testar. Då är vi igång. Gräs på första kastet. Jag är inte ledsen om ni tror mig för att jag snyffar lite. Jag är lite sjuk idag faktiskt. Men det är ett härligt väder och andra kastet för idag. Så jag ska se om jag kan klippa någon fisk också. Jag behöver den ganska snabbt. Så jag har haft fisk ganska dåligt de sista passen jag har gjort. Så vi får se vad som händer. Ja, vad vi ska börja med. Där har vi mer då. Wobbler som jag tycker är så kul att fiska. Den där tror jag på. Lite mindre idag. Mm. Och nej men. Kolla. Fan det här, ja Linus, nu har jag, det är lite kulörtävling. Jag har lite skarpare färger på mina grejer. Det här kommer bli intressant. Undrar om jag ska nog börja med den där tror jag. Vi kör wobbler. Har du. Vi tar ett kast. Första kastet lägger vi där. Ja, det här spöt känns ju faktiskt. Det är ju absolut det bästa vi har fiskat med utav alla de här butikschallengerna. Ja då. Vad tycker du om spöt? Det känns bra. Mm. Första gäddan för idag. Jag slängde på lite färggladare bete. Tänkte att det kan vara det som kan locka till hugg. Det är ganska mycket rassel i den här som man hör. Så ja, där satt första. Den är inte stor alls. Ska få simma hem igen. Första gäddan för idag. När det är antalet som räknas. 1-0 till Fredan. Jajamän. Jajamän. Jag sitter andra för idag. Den här är inte bättre kan jag inte säga, men den är större än den första. Jajamän. Ser man är klar för landning. Den sitter ganska bra faktiskt. Precis i läppen. Ja, man bara så här lite smidigt om han inte biter ihop här nu såklart. Så, tailen är kvar. Andra gäddan för idag. Jätteliten. Jävla småfisk. Ja, det är riktigt smått. Jag ser inte körde antal idag då. Ja, 2-0. Jajamän, jag ska få simma hem. Bye bye. Linkan. Kom igen nu. Ja, det är det här betet som levererar. Och jag är ju sådär, har jag fått på ett bete, då har jag svårt att släppa det. Men jag har ju en hel påse jag måste prova idag. Så att, men David, tittar du på det här så
tack så mycket än så länge. Den här har gett mig 2 fiskar. Nu kör vi vidare. Verksam färgglatt levererar som jag fått 2 gäddor. Så jag tänkte... Där sitter den. Oj, det är bra Linus. Snyggt. Är du säker? Ja. Ja, titta. Taps, taps. Där sitter den. Snyggt Linus. Nej du. Nej du. Nej hörru. Släpp. Akta min paddel. Hörru. Man håller långt fram, det ser han stor ut. Ja, faktiskt. Nej, de är inte stora. Jag ska simma hem där lilla. Bra jobbat, Linus. Snyggt. 2-1. Mm. Ja, Linus avbröt ju mig lite där. Men som sagt, jag tänkte köra på den här. Stort bete. Stora gäddor. Får väl hoppas på det. Riggar vi den så här. Den här vill jag sätta upp här. Så. Och sen så tar vi den där. Sätter vi den inte allt för långt bak. För jag vill ju som sagt, skulle gäddan klippa padden lite längre bak och få ner betet för långt ner i halsen, då sitter den där i svalget och det vill jag inte. Så jag vill inte rigga mina jiggar för långt bak, för det, jag vill inte skada gäddan. Sådär någonting. Här tror jag blir livsfarlig. Vad säger du Linus? Valde jag rätt färg? Det nu kör vi. Oj. Ja, jajamän. Fisken då, Fredrik? Jag vet inte. Det är trögt. Det är svårfiskat. Vi har stått på lite mindre individer. Men ja, det är svårt. Ny sjö, helt olik bottenstruktur än vad vi brukar fiska på. Och ja, vi har inte riktigt hittat det vi vill fiska på heller. Så vi har sökt upp lite vikar här nu och så drar vi några chansningar helt enkelt. Och ser om det står någon gädda här inne. Men ja, det är trögt. Det är trögt, men det är som sagt höstfiske, kallare vatten, det borde ju egentligen klippa ganska bra. Men vi kör på. Får vi se vad som händer under dagen. Fredrik kastar precis bort sitt Serapala Otus tyvärr. Det är ju så när man har lite sämre lina och bygen gick tillbaka av någon anledning och då smäller det av tyvärr. Det är, så är det även med flätlina, men nylonen är ju 10 gånger sämre i sådana lägen tyvärr. Så det är tråkigt, men det är väl så fisket är. Ger man inget så får man inget, som en gammal vis vän till mig brukar säga. Jag tror han heter Fredrik också. Amen. Jag kör på. Let's fish. Sitter min tredje. Och den är bättre eller? Ja, det känns som att det är bättre. Jag tog en tvärvändning. Ja. Här har jag.
De är lite ättre. Det är inte en jättepjäs, men det är ju största idag. Va? Kolla. Ingen aj, jättefisk, men den är fin. Störst idag. Störst idag. Det är en liten fisk. 61. Det är en liten gädda, men störst för idag. Jag ska få simma hem igen. Min tredje. Släpper tillbaks den. Bye bye. Jajamän. Ja, när en annan fixar ekodo så fiskar Fredrik. Precis. Ja, men det brukar vara så. När den andra håller på med någonting, då får den andra fisk. Vi kör vidare nu. Let's fish. Annars flukat hela mitt bete. Det syns inte ens. Tafs. Amen. Jädda. Hoppsan. Oj, han vill inte. Kommer sprattla. Han ska få simma hem. Tack för den. Snyggt. 3-2. 3-2. På ett tailbete. Jag såg precis och funderade på om jag skulle ta av den här tailen och sätta den på den här istället. Man ska sätta tailen på den här istället. Och då small det. Så att det var väl tecken på att jag inte skulle byta kanske. Ja. Vi kör på. Ja, helt plötsligt så hänger en liten till. Så vi har väl hittat en kant här nu där det går lite småfisk. Det är ju lite en annan struktur här kanske, vid berget och stenarna som går ner. Oj, den här tagit den här väldigt långt ner i svalget. Och så kör vi så där. Får vi se här när han har tagit en gång. Åh, han var hungrig. En liten parvel till. Min största för dagen och den är inte stor kan jag lova. Men 4-3 och jag börjar närma mig. Ska få se vad. Sex av sju fiskar är tagna på tailbet idag. Jag vet inte, kanske ligger något i det. Eller så är det bara för att vi fiskar med det här. Jag vet inte. Jag vill inte riktigt byta nu heller när jag ligger under. Jag behöver ju liksom steppa upp lite nu. Jag är sugen på att sätta på tailen på skopen. Men jag vet inte hur de kommer gå. Skopen snurrar ju lite så här. Så att, ja, vi får se vad som händer. Vi vill ha större fisk nu i alla fall. För tar jag en stor fisk nu och det står 4-4, då tar jag hem det. Tar jag en liten fisk och det står 4-4, då tar Fredrik hem det. Så jag behöver gå för en stor fisk. Slukar ju duktigt. Det är ju en liten nacker till. Nej, den där. Jag har den på huvudet. Åh, där gick han lös. Jag hann inte ens ta tafs. Så att, den gills inte. Den gills inte. Nej. 4-3. Ta ett kast till här, rakt in. Mot stenen. Oj. Va? Ja, jag hann ju inte ta tapsen. Men det var lite bussig också att den inte hade slukat betet. Ja, nej men. Ja, det här tror jag kan vara bättre. Stonka lite grann. Ja, ja, den kan nog påminna lite om den jag hade innan. Fast han håller sig lite djupt.
Ja, den här är nog större. Ja, den är nog större. Oj, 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 oj. Hur stor den är? Alltså, det är ingen jätte som man... den är ganska fin, ja. Oj, oj, Linus. Oj. Han är typ 75-80. Ja. Men den är ganska grov. Oj, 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 oj. Jajamän. Den här. Det är en av de finare vi har fått. Shit, vilken gädda. Kan vi se hur lång den är då? Ja, vi mäter den lite snabbt. Den här måste längre, eller hör så här. Nej. 86, 87 kanske får en till. 86 säger vi då. Väger väl runt en 4,5 kilo kanske. 4. Ja. Den största jag fått i alla fall på. Ja. På kärlen, på butikskärlen. Den här ska jag få simma hem. Tackar för fighten. Riktigt kul att Ullareds beten kan leverera. Än en gång, tack David. Du valde helt rätt bete till mig. Yes, och ska den få simma hem lite. Eller ska den få simma hem. Den blöder lite. Men jag hoppas att det inte är någon större skada på den. Det är ju tyvärr så. Små krokar. Krokarna sitter långt bak på betet. Då är det lätt att gäddan får in den lite djupare. I munnen. Så ja. Jajamän. Nu simmar den hem. Var det kallt i vattnet tycker du? Det var kallt i vattnet. Tack. 5-3. Ja, det spelar ingen roll. Härlig fisk. Vilken fisk. Ja. Tack. Vi kör vidare. Vad händer, Linus? Ja, kastet efter Fredriks fina. Drar jag också en liten. Men han vill... Han trycker sig mot ytan, gjorde han nu. Och nu trycker han sig neråt, helt plötsligt. Jag måste ta tassen. Det var dålig var han, alltså. Tafsen! Jajamän. Snyggt. Han är ju ingenting jämfört med din, men... Nej, inte det. Det är en fisk, kast efter. Det hugger på här nu. Ja. Fredrik hade ett hugg, kastade ut igen, fick den fina. Jag kastar ut för den här. Ja, de är här nu. 5-4, nu kör vi. Det är svårt. Offset riggat, liten. Sitter han? Ja. Härligt. En liten till igen. Jag vet inte varför de bara små. Ja. Taps, snyggt. Det är bra, Linus. 5-5. Men du leder ju fortfarande. Jo, jag har störst, men dagen är inte slut än. Bra. Ja, det är inte så många timmar kvar, men... Ja. Bra jobbat. Han bet mig. Ja. Men de är små bara. Vart är de stora? De bara snurrar. Men du går upp i en ledning, gör du? Ja. Men eller? Jo, oj oj, han är. Det är abbor. Nej, han ser ut sån där. Ja. Nej. Åh, så tog han tapsen. Riktigt bra, Linus. Riktigt bra. Fan, vad fisk du får. Ja. 6-5 går upp till en ledning nu. Mm. Ska jag behöva bli orolig? Eller kommer jag lyckas plocka någon till här nu? Oh, vilket kast. Sitter den?
i botten. Är det så? Kom det loss? Då har vi... Va? Fick du loss det? Nu har jag fisk. Nej. Du satt i botten och nu har du fisk. Jag satt den i botten. Här. Sen, så fick jag loss den och så kom det. Är den bättre eller? Lite rackare kom. Men sluta! Jag måste ha stått och vänta precis. Bredvid vet inte. Uh-oh. Sen har tagen. Spelen är på väg. Mayday, mayday. Hur fan ska vi lösa det här då? Skarvstenen. Se vad äcklig den är när de har suttit här. Jag får försöka knuffa. Ja, så gick jag på en sten. Vi gick på grund. Ja, kan man säga. Men. Vad fan hände? Jag vet inte. Oj, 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 oj. Hugg till slut. Oj, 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 oj. Jag vet inte vad jag ska göra. Han går djupt alltså. Han kommer upp av sig själv. Oj, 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 oj. Fredrik säger hugg till slut. Han är fin igen. Vänta. Jajamän. Jag väntar. Oh, den sitter dåligt. Oh. Snyggt Linus. Oj, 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 oj. Ytterligare en fin gädda. På det här lilla fjuttbetet. Ska vi mäta den? Ska den få simma hem sen. Där är hakan. Han är 90 precis. Vänta, ser ni? 90 centimeter. Kan få se en postman? Filmen. 90 cm grov gädda i den här lilla pölen. Jag är så glad just nu. Snyggt. Jag är så glad. Nu ska jag få simma hem. Jag ska få simma hem igen. Jag släpper den lite snabbt. Håll den i skärspolen. Låt den bli klar. Han drog den. Oj, oj, oj. Jag finner inga ord egentligen. De ska vi kramas. Ja, en grym gädda. Åh, fy fasen. Den där skulle man ha haft i lördags på tävling. Jag tror vi ska börja köra lite mer downsize glada färger. Det är det som gäller. Kanske varje dag. Ja. Vi kör vidare. Vi har inte så mycket tid kvar. Men det står ju 7-6 till Linus. Nu har jag störst fiskar. Så plockar jag en till. Då är det lika. Då är det jag som tar hem vinsten. Så jag hoppas att ni som har röstat på mig nu håller tummarna extra hårt för att jag lyckas plocka en till. Men vi kör en stund till. Let's fish! Ja, det var typ där vi började förut, på den här driften längs kanten. Och jag har ju kört med det här betet hela vägen ner. Och Fredrik med ett annat tailbete, fått en del fisk. Men det jag tänker nu när vi ska drifta samma kant igen, det är att jag vill ha ett annorlunda bete. Nu kör jag ett större bete också, en helt annan typ av bete. Så fiskarna får se något annat. Jag hade även ett hugg på den här första kastet längst ner, så att, som ni ser. Och nu kommer Fredrik också få byta bete, för han kastar bort sitt bete igen. Där han har fått alla fiskar på, det var lite tråkigt. Som tur finns det ju nya att köpa, men det är surt. Men vi kör sista halvtimmen nu, får vi se om vi kan, ifall jag kan plocka en fin fisk också. Så där kan de se ut.
8-6. Ja, då sitter en till. Satte på den rödvita wobblern. Bara för att prova. Och så kommer det upp en liten rackare. Den är inte stor alls. Tafs. Oj. Ja, det är kul. Det är kul när man provar runt lite beten när man ser att det levererar. Bra. 8-7 står det. Det är 3 minuter kvar. Klipper Fredrik en fisk till 8-8. Och tar han hem det. Han har störst fisk idag. Så antingen hoppas vi bara att han inte får någonting eller att jag drar den snabbt nu. Så ja, det är ytterst spännande här i slutminuterna. Fredrik har ju lyckats dra 2 riktigt fina fiskar idag faktiskt. Så därför var vi riktigt nöjda med att vi lyckas hitta lite bättre fisk i alla fall. Och han drar de 2 största fiskarna vi någonsin dragit i vår butikschallenge, så att det är extra roligt. Så vi kör på sista minuterna här och så får vi... Ska vi bara dra upp båten sen, det är ju det värsta som är kvar. Shit! Där hade jag en 80 fisk typ som... När jag drog upp betet i vattnet så kom han och hoppa efter det. Såklart när du ska åka hem. Shit alltså. Lätt min största fisk idag som jag har varit i kontakt med. Oj. Vad en bra fisk. Jag höll på att skita på mig också. Det var precis här vid åran typ som man hoppade upp och vände i luften. Shit alltså. Där var jag lite snabb upp alltså. Men det är som att jag var lite stressad nu för slutet. Ja, sista kastet sa jag. Skickar in det grunt. Det klipper en bättre fisk igen. Är det här den som Linus precis hade kontakt med? Ja. Det är ju inte den största för idag, men det är en bättre fisk. Oj. Jag vågar inte pressa för hårt, för jag har problem med den här linan idag, så den har inte spelat. Yes! Jajamän! Det är 8-8. Jag har störst fisk. Jag tar hem Ullared Fishing Challenge. Tack David som köpte de här betarna till mig. Du är kung. Jag är kung. Och jag har vunnit. Fy fan vad kul. Nu ska vi ta upp den här. Som en segerpose. Det här var kul. Det var riktigt kul. Där hoppade han loss. Fy fan alltså. Sista kastet. Det är helt otroligt. Helt otroligt. Vilket fiske vi har haft idag. Ja. Shit alltså. Jag är så nöjd just nu. Jag är så nöjd. Ja, ska vi mäta den här? Ska den få simma hem? Sen måste vi börja släpa upp båten. 80. Ja. 80 centimeter. Tack för fighten. Jajamän. Fasen vilken fisk. Fy fan. Det är inte sant så alltså. Så ja. Så jävla sjukt. Ja, det är helt sjukt. Oj. Ja, vi gör så. Vi tar oss in mot land nu. Vi ska släpa upp båten, så kör vi en avslutning där uppe sen. Slappna av. Då är Ullared Fishing Challenge slut. Och vi har en vinnare. Jajamän. Som sagt, vi drog ju 8 fiskar var, men det var ju det att blir det lika, den som drar störst fisk tar ju hem hela matchen. Och jag lyckades. Jag fick de 3 största idag, den största var på 90 cm och det är jag riktigt nöjd över. Så att jag tar ju hem det.
Grattis. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Och ett stort tack till våra följare som fick bestämma beten till oss. De levererade ju både stor fisk och mycket fisk. Så det är otroligt roligt. Så tumma gärna upp klippet en extra gång. Glöm inte att prenumerera. Sen skulle vi uppskatta om ni kan kommentera nedan straff som vi kan ha i kommande filmer. Så ja, som vi brukar säga, ha ett skitfiske. Let's fish!